Här har vi affischen som jag har tänkt sätta upp på vårt tält. Jag och en till utställningskompis, vi delar ju på ett partytält. Så att jag har förberett laminerade affischen och med två sidor till där det står deltagarförteckning och så vidare. Så här är andra exempel på saker som är bra att ha med sig, tycker jag i alla fall. Här har vi den lilla affischen till korgen för den målning som ska lottas ut till de som lägger sin e-postadress i korgen. Jag kommer även ha med provsaker som jag kallar det på konstrelaterade produkter. Till exempel muggar och de kommer från ett företag som heter Red Bubble. Ligger på andra sidan jordklotet i Australien, men det funkar jättebra och de blir väldigt fina. De här har jag också gjort för att där är min så att säga skylt för ja, mina konstverk. Den gjorde jag i sommar och inte haft tidigare. Sen är det alltid bra att ha en skylt med som säger att man kan betala med Swish och vart. Och så har vi en till liten plansch där jag har skrivit upp mina sociala medier och så vidare där man hittar mig och mina målningar. Och jag har även sedan tidigare ett så kallat artist statement som jag har tryckt på Vistaprint som har jättefina produkter, tryckprodukter där jag även har tagit mina visitkort ifrån som ser liknande ut och det följer en grafisk profil. Och sen har jag också en gästbok. Den har jag inte alltid haft med för det är lite varierande hur folk besökare använder eller inte. Men jag provar igen. Så har vi ju förstås tillståndet som är jätteviktigt den här gången när vi ska använda en offentlig plats. Och jag har även med lite kort, dubbla kort med kuvert som också kommer från Red Bubble. Det är alla förberedelser som är klara nu och faktum är att det mesta är klart förutom att packa ihop det här sista. Det blir jättespännande och vi ses imorgon.